Du säger ju hur ska du hem eller? Flua i yad. Hur ska du hem och jag? Jaha, ja, då börjar vi den skånska lektionen med slang av österländska. Erik med mig här. Är du redo? Yes. Börjar vi här. Rullebör. Så här, vad säger man? Så här, vad heter det? Bullar på brödrulle. Vad heter det? Nej, inte riktigt. Okej, okay, typ någonting du rullar med och du har någonting i. Skottkärra. Ja, exakt. Ja. Den satte du. Ja. Går vidare. Pantofflor. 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 Det är gympaskor. Inte riktigt. Okej, okay, en till chansning. Pantofflor. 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 Någonting du äter. Äter? Ja. Kolhydrater. Kolhydrater, ja men det är pasta. Nära, men inte riktigt. Potatis. Ja. Potatis. Ja, nu börjar vi på lite svåra ord här. Vilket ska bli väldigt intressant. Men jag skulle säga att det är lite mer från Österlen. Dessa ord är. Hutta mörget. Hutta mörget. Ja, du går och hutta mörget. Oj. Gå och fixa disken. Nej. Om du kör din soptipp. Ja. Och vad gör du då? Ja, du slänger. Slänger. Allt möjligt. Alltså, du slänger mörget. Mörget. Du slänger möbler. Nej, inte riktigt. Ja, men okej, jag säger nu. Kasta skitet. Här ska du hem. Vadå? Här ska du hem idag. När ska du hem? Är det det du säger? Nej. Ändå lite nära, ändå lite nära. En gång till. Här ska du hem. Hur ska du hem? Hur nej. Åker du hem? Nej. Okej, hur ska du hem idag? Du säger ju hur ska du hem, eller? Fast med lite... Nej, nej. Hur ska du hem idag? När? Nej. Vad? Nära. Var? Var ska du idag? Husse. Eller husse. Husse. Husse, det låter ju som alltså, när man har en hund. Nej, inte riktigt. Det är någonting du har på dig just nu. Har jag på mig det just nu? Ja. T-shirt? Nej, nej, inte riktigt. Shorts? Nej. Strumpa? Ja, strumpa. Men det är dock så kan husse användas till typ så. Du är en riktig husse. Och då är det liksom, nej, du är rätt dålig liksom. Du är en husse. Så det kan användas på två olika grejer. Barskingad. Barskingad? Ja. Fan vad du går mycket barskingad. Om man är på semester så går man mycket barskingad. Ja, utan tröja. Ja, ja. Oj, oj, oj. Ruta. En gång till. Ruta. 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 Jag kan ta in i mening. Ja. Oh, såg du den? Rutan som sprang där inne. Rottan, eller? Ja, rottan, rottan. Snyggt. Det är den första försöken, eller? Den här är sinnesfullt svår. Men vi testar, vi testar. Mm. Rava väck sonen på hovet. Lite långsammare. Okej. Okay. Rava väck sonen på hovet. Raka. Raka av håret på huvudet. Ja, inte riktigt, men ändå lite nära. För ett spår. Ja. Den går inte att gissa på. Okej, okay, jag säger den för den är jäkligt svår. Ja. Borsta av sanden från huvudet. Sanden från huvudet. De var ändå hyfsat nära. Ja, ändå faktiskt. Flua i yad. Flua. Fluga. Ja, flugan är rätt. Flugan i... Flua i yad. Yad. Iad, iad. Iad. Fluga i... Ja, huvudet. Fluga i huvudet. Ja,
nära. Skall... Ögat. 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 Ja, men igen, en halv poäng då, halv poäng. Den här tror jag du sätter. Dölled. Dölled. Ja, fan vad det, fan vad det var dölligt idag. Ja, dålig. Ja, dåligt. Ja. Dåligt. Måla. Måla, med... Han maler... Jag skulle inte sätta in det där. Det är okej. Okay. Så det är en annan måla. Ja, det är men typ så. Åh, fy fan vad du maler idag. Ja, men snacka på. Ja, man snackar mycket. Ja. Så, lite halvbryg. Ja. Ja. Stenhår. Ja, stenhård. Ja, stenhård. Ja. Ja, nu, fan. Nu, nu börjar jag fatta vad han säger. Ja, ja, och glutig. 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 Mening, tack. Ja, du är riktigt glutig idag, alltså. Allt det du är idag. Gnällig. Ja, nej, nej. Grinig. Ja, nej. Löjlig. Löjlig. Hur många är det? Ja, många. Gider inte. Ja, andra är ju inte. Gider inte. Ja, och det gider jag inte idag. Allt är ju idag, det är det jag säger. Det är svårt det här, alltså. Nej, det gider jag inte idag. Vad ska vi sätta in det idag? Ja, man vill inte ha det idag, alltså. Man nej, vill inte... eller jag typ. Orkar inte. Okej. Okay. Ja. Det är väl nog allt, skulle jag säga. Erik, har du lärt dig något idag? Något nyttigt vi kan ta med dig i framtiden? Ja, jag får väl... Det har inte fastnat idag. Nej. Men jag får väl ta med mig det till nästa gång. Vi får jobba på det. Vi får jobba på det. Ja. Hur ska du hem och jag? Rava växer på huvudet.